Sporthallen kokade redan före matchen startat. 2600 personer på plats för att inte bara se vilka som är bäst i Eskilstuna utan också bäst i hela Sverige. Derby är SM-finalen mellan gröna Eskil och röda Guif. Båda lagen har Sporthallen som sin vanliga hemmaplan. Guifs Mattias Zachrisson är grym i matchinledningen. Han stänker in flera mål och blir sedan punktmarkerad resten av finalen. Ännu bättre är hans lagkompis, målvakten Sebastian Bryngelsson. Han är till vardags klasskompis med fem av Eskilspelarna på handbollsgymnasiet. Guif har ett starkt kollektiv framåt. Fem spelare gör minst tre mål var i matchen. En av dem är Robert Fredriksson. Båda målvakterna storspelar i den första halvleken. Martin Pettersson står i Eskil. Och helt plötsligt så är de gröna verkligen på gång. Han börjar hitta luckorna bakom tidigare omöjliga Brynjolfsson. Anspänningen är total både på och vid sidan av planen. Men nu är det Eskil som får utdelning framåt. Loa Ottosson gör mål på sin klasskompis och fyramålsunderläget har vänts till ledning. 13-11 i halvtid. Nej, det brukar alltid vara så. Vi ligger alltid under. Men det brukar löna sig. Bara vi maler på köttar i försvar. Vi ska vinna på mer hjärta än dem. Det tror vi har det. Tror jag har mycket bättre hjärta än dem. En stor del av det hjärtat tillhör just Filip Johansson. Han offrar sig och Eskil ser ut att sticka ifrån i matchen. Bollarna studsar nu de grönas väg. Daniel Cedero sätter ett av sina fyra mål för kvällen. Och Eskil leder med 16-12. Men då kliver han fram och tar sitt ansvar. Målvakten Sebastian Bryngelsson gör den ena kanonräddningen efter den andra. Och Guif kan ta sig i kapp igen. Matchen är stundtals riktigt, riktigt tuff. Fråga bara Guifs Robert Fredriksson som stoppas effektivt av Adam Karlsson. Som Eskilstunabo föds man till handbollsfantast och det syns på läktaren. Med några minuter kvar går det att ta på stämningen i publiken. Guif har vänt matchen igen. Trots nerverna så bjuds det på högklassig handboll. Kristoffer Ekström klampar igenom Eskils försvaret. Sami Ekström sätter sedan också matchavgörande 24-22. Och Guif tar SM-guldet genom att slå kompisarna i Eskil med 25-23. Det är det skönaste jag har varit med om. Helt klart det skönaste. Känslan är obeskrivlig. Det är hur kul som helst. Hur stort var det att det var just ett derby dessutom? Ja, det gör det bara ännu mycket, mycket större. Skönt att slå Eskil. Ja, vi har spelat underbart nu i helgen, så jag ska säga, det är hur bra som helst. Sebastian Bryngelsson var bäst på plan och hade garanterat en god känsla när han idag kunde komma tillbaka till skolan efter att ha slagit fem av sina klasskompisar i SM-finalen. Kim Karlsson höjde bucklan och Guif vann SM-guld. Ja, Joel, vad säger